Wikström hörnan igen. Sané kommer på den här bollen och nu går den in! Nu går den in! Ludovic Sané har varit framme flera gånger under matchen och till sist går nicken in. Bono kokar och de leder med 1-0. På hörna kom upp väldigt bra mot kanske världens bästa back, Thiago Silva. Och andra stolpen, ingen spelare som står där och då glider den sätta fint in. Men nu har jag fått säga att det är rättvist. Både jag har börjat matchen väldigt bra och detta är väl tredje klara chansen de har. Så att dags för PSG att vakna lite.